Det första man ska göra när man ska redigera sin film, det är att föra in det materialet ni har filmat. Så ni tar er filmkamera, plockar ut minneskortet och sätter in det i er dator. Då kommer det ploppa upp på ert skrivbord. Här valde det att lägga sig. Samtidigt öppnas ofta iPhoto automatiskt. Och där ska ni absolut inte lägga in det, för det är inte kopplat till ert konto. Så iPhoto stänger ni ner. Och sen så antingen går ni in via länken där, eller så ser ni att den finns där också. Men vi öppnar upp den här. Och då går vi in på DSI igen. Och sen hittar vi våra filmer, och i detta fallet bilder här då. De här bilderna vill jag då lägga in i min mapp, så jag markerar alla bilderna. Och sen går jag in här på enheter, där ni går in på mediaserver, multimedia, er klass, er namnmapp. Och där inne lägger ni in det. För det är viktigt att filerna inte rör på sig när ni väl har börjat redigera det i iMovie. För då kan iMovie sen få problem att hitta filerna om ni flyttar på dem sen. Så alltid, först, ta dem från minneskortet och lägg dem i era mapp, så att de ligger där stilla under hela tiden som ni gör i ordning det projektet.